Det här systemet är ju fantastiskt för oss på anestesi att manipulera på olika sätt. Om man hämmar de här aktionspotentialerna så kommer vi då att hämma nervaktiviteten var helst i kroppen detta sker. Sker det i hjärnan, i medvetandecentrum, ja då somnar vi. Vi har det vi kallar för generell anestesi, alltså anestesi kopplat till medvetslöshet. Vilken är den vanligast förekommande inhibitoriska transmittersubstansen i hjärnan? GABA. GABA är det. GABA, vad står det? Det är en förkortning. Vad står det för? Gamma-aminobutyrsyra. Gamma-aminobutyric acid. Yep. Gamma-aminosmörsyra. Och de verkar på receptorer på nervcellerna. Är det någon som vet vad de heter? Ja, de heter GABA-receptorer. Jag ritar en här. Jag ritar en lite större än de här natriumkanalerna just för att nu ska vi manipulera dem. De har alltså ett litet aktivt site någonstans där GABA sätter sig. Jonkanalen öppnar. Är det någon som kommer ihåg vad GABA-A-receptorn, vilka joner den receptorn släpper igenom? Den jonkanalen släpper igenom? Klorider. Kloridjoner. Bra. Kloridjoner åker in. Vad har kloridjonerna för laddning? Minus. Ett minus. Ja. De åker in. Och då... Vad händer med membranpotentialen då? Om det åker in negativa joner? Den ökar. Den ökar. Vad menar du med ökar? Att det blir mer eller mindre minus på insidan? Det blir mer minus på insidan. Det blir mer minus på insidan. Som det som är kanske minus 70 volt går till minus 80 millivolt. Kanske till minus 90 millivolt till och med. Just det. Innan vi går vidare, så vad är det som driver in de här kloridjonerna egentligen? Vad är det för kraft som gör att de åker in intracellulärt? Det är väl koncentrationsskillnaden i det här fallet. Precis. På insidan är det i regel intracellulärt ungefär 10 millimolar kloridjonhalt. Är det någon som har koll på hur mycket det är i extracellulärvätskan, alltså utanför? Samma som i blodet. 100 ungefär. Vilket innebär att det är en kraftig osmotisk kraft som försöker utjämnas. Därför åker klorid in trots att det är negativt på insidan. Trots att de elektrostatiska krafterna försöker hålla emot kloridjonerna så åker de in. Och det brukar vara så att om elektriska krafter tävlar mot osmotiska krafter så är det alltid de osmotiska krafterna som vinner. Och det gäller även här. Okej. Okay. Det blir mer negativt laddat på insidan. Om vi då går och tittar på de här natriumkanalerna då, som jag ringar in med gult. Hur påverkas då de? Hur lätt blir det att utlösa en depolarisering, tror ni? När vi har en massa klorid där inne. Svårare. Det blir definitivt svårare. De är ju spänningskänsliga och de är ju bara ligger där och väntar på att det ska hända saker. Och det är klart, blir det svårt att utlösa en depolarisering så blir det ju också jättesvårt att få en aktionspotential. Nerven somnar helt enkelt av GABA. Och vi somnar av GABA. Det är vårt eget nedåt tjack. Och det här tycker vi om. Vi älskar GABA-A-receptorn på anestesi. Är det någon som kan säga ett sömnmedel? Propofol. Propofol.
Propofol skriver vi här. Propofol har ett litet site här på GABA-receptorn där det sätter sig och ökar kloridinflödet av GABA. Alltså vi får alltså en GABA förstärkning av GABA-effekten och somna. Något annat sömnmedel? Alkohol. Alkohol. Etanol. Har ett litet aktivt site på GABA-receptorn. Fler? Eter. Eter, ja. Eter. Har ett aktivt site. Det sitter faktiskt här nere vid membranet. Cellmembranet, vet ni, det består ju mest av lipider. Så här nere verkar väldigt kraftfullt läkemedel som är fettlösliga. För de löser sig då i det här membranet runt omkring. Så det blir en hög koncentration i närheten av den här aktiva sajten. Eter. Eter tillhör en grupp, stor grupp som ni kommer att träffa på med narkosmedel som vi kallar för lättflyktiga inhalationsmedel. Lättflyktiga inhalationsmedel. Man kan förkorta det LIM. Lätt inhalation. LIM. Och det är lätt att komma ihåg för det säger en del om hur de luktar. Eter är det mest klassiska av de lättflyktiga inhalationsmedlen. De här är vätskor. Men när de vätskorna förgasas, om man inhalerar den gasen, så kommer den att verka på GABA-receptorn. Mer klorid åker in om man somnar. Eter kommer ni nog inte att träffa på ute i kliniken. Det används fortfarande, bland annat i fält, under svåra förhållanden. Eter är ganska vänligt mot resten av kroppen. Men det är förfärligt lång tid innan man somnar och det tar förfärligt lång tid innan man vaknar. Ni kommer att träffa på framförallt en substans som heter sevofluran. Var det någon av er som var öronbarn när ni var små och fick plaströr så har ni säkert blivit sövda med sevofluran. Det räcker alltså att man inhalerar det här för barn 30 sekunder. Så somnar man. För vuxna tar det ett par minuter. Genom att det helt enkelt verkar på GABA-receptorn. Är ni med? Ja. Yes. Bra. Då vill jag höra ett lugnande slash sömnmedel till. Midazolam. Midazolam. Härligt. Eller det vet jag inte. Jag har inte provat det. Midazolam ingår i en grupp med ett flertal närbesläktade substanser som alla verkar på samma sätt. Är det någon som har koll på vad de heter? Benzodiazepiner. Benzodiazepiner, bra. Ja. Midazolam har en aktiv site. Och där håller benzodiazepiner. Det är samma ställe ju. Benzodiazepinerna verkar på samma ställe på GABA-receptorn. Och utlöser ett kloridinsläpp. Nu kommer en viktig sak som ofta kommer på tentan. Benzodiazepiner har alltså ett eget aktivt site. Och det här är alltså mycket speciellt det här sitet. För det här är det enda sitet där vi har en kliniskt användbar hämmare. Är det någon som vet vad den hämmaren, benzodiazepin site hämmaren heter? Flumazenil. Flumazenil, jättebra. Hörde ni? Flumazenil. Jag skriver ett minustecken på benzodiazepin-sajtet. Och för det är nämligen en blockare. Men kom då ihåg, flumazenil blockar bara benzodiazepin-sajtet. Har ni någon av er som har varit med och använt flumazenil någon gång på akuten till exempel? Vad använder ni det till? Motverka intox. Motverka intox. Fungerade det?
Ja, lite. Ja, lite. Då var nog en del av intoxen i det här fallet orsaket av bensodiazepiner. För att flumazenil är inte verksamt mot propofol. Det är inte verksamt mot etanol, vad jag vet. Men mot bensodiazepiner. Jag ska skriva upp ett läkemedel till som verkar på GABA-A-receptorn som ni kan komma att träffa på under placeringen. Och det är det som heter tiopental. Rätt många av er kommer att få vara med oss och söva på ECT, alltså sån här elbehandling för depressioner. De patienterna söver vi med tiopental av lite olika skäl. Tiopental ingår i den kanske en av de äldsta grupperna vi har. Är det någon som vet vad läkemedelsgruppen där tiopental ingår heter? Barbiturater. Barbiturater. Lite svårt att se, men jag tror det går. Barbiturater, det ingår bland annat tiopental. De här var väldigt vanliga som sömnmedel under första halvan av 1900-talet. De var tyvärr väldigt bra att använda och ta livet av sig med. Och har därför efter 1960-1970 slagits ut på marknaden av benzodiazepinerna. Som är något svårare att ta livet av sig med.